Sådär, nu har ni fått en hel drös av filmer att titta på och i de här filmerna så pratar jag om hur verktygen fungerar och hur man kan rita och lägga upp sitt arbete. Nu har jag också skapat en liten film om en liten övningsuppgift som jag tänkte att ni skulle göra. Det är inte att ni måste lämna in den utan det är bara för att ni ska testa och känna på hur det är att arbeta i Animate. Så titta på den här filmen och så får ni kanske lite idéer om hur ni ska lägga upp det. Och försök att göra något liknande så att ni får jobba med de olika verktygen och jobba med lager och färger och former. Lycka till!